fan har hänt med mitt hår idag? Ser ut som en sån här sing-songwriter. Jag känner mig så djup, jag sitter här i min soffa och spelar på min gitarr och förstår världen från mitt perspektiv. Som förtryckt pojke som inte har vax i håret. Jag kanske börjar bli för ensam i den här lägenheten, det är det som är felet. Jag spenderar ju för mycket tid i det här rummet, tomt, ensamt. Du kanske vill dejta mig liksom. Liksom så jag slipper vara så ensam här, så vi kan hänga du och jag. Jag vill vara här. Kom då hästen, kom. Jag har inte varit på många dejter i mitt liv, men jag har varit på några stycken. Några. Och de har gått, de har gått därifrån. När man träffas online kanske. Vadå? Nej, inte på att. När man ska träffa en människa för första gången och typ börja dejta. Det första man gör då är att stalka upp människan. Man googlar människan, man kollar upp allt man kan hitta online så att man ser att den inte är en galen människa. Bildgooglar man då mitt namn, då är det här det första som kommer upp. Men som tur är, det andra som kommer upp är ju då Instagram. Och då ser de ju liksom, han har mycket följare. Mycket följare, sexigt. Tills de inser att jag är en YouTuber. Ah, en YouTuber. Men han kanske är en sån här populär Troye Sivan konstnärlig snubbe som gör inspo. Sedan så ser de att det är en humorkanal. Ah, nej, okej. Okay. Men han kanske är rolig i alla fall. Han kanske är en sån här kul kille. Så nej, det är inte heller positivt. Överhuvudtaget. Men alla vet ju att YouTubers är ju rika. Det är ju allmän fakta att YouTubers är rika. Vi sitter ju på slott. Och det funkar skitbra, de tror verkligen det. Fram tills de kommer hem till mig och inser att allting jag kan erbjuda är ju nudlar och en skitig lägenhet. Varför ska jag städa i och med att det bara är jag som är här, tänker jag. Och jag gillar nudlar, det är billigt. Okej, men vi förutsätter nu att du har fått hem din date hem till dig. Då vill man ju liksom, man vill imponera på alla färdigheter man... Nej, man vill imponera på människan såklart. Och jag har aldrig varit bra på att imponera, såklart. Och det här är en helt sann historia, verkligen, på riktigt. För min första flickvän, när jag fick henne, eller fick... Någon som vill ha? Ja, tack, skitsamma, jag vill imponera i alla fall. Och det var så att vi var ute på friluftsdag, jag och den här tjejen. Och så var det samtidigt Alla hjärtans dag. Så jag tänkte, okej, jag ber min polare gå och köpa en stor fin ros och skriva ett litet romantiskt kort och ställa den på köksbordet liksom hemma. Så jag la ju väldigt mycket ansvar på den här kompisen. Men det tyckte jag kunde göra i och med att det här var min kompis. Jag hade växt upp med honom, han hjälpte mig i min första fylla genom att supa ner mig. Och vi såg på porr första gången tillsammans. Fråga inte. Men så jag tänkte i alla fall, då blir väl han väldigt lämpad att göra den här grejen. Ställa dit blomman, köpa kortet, skriva någonting fint. Skitsamma, vi kom hem från utflykten, gick in i min lägenhet. Och där stod det en stor fin röd ros med ett litet kort på. Och hon blev jätteglad. Och jag såg, gud vad glad hon blev. Tills hon började läsa kortet, för då försvann leendet liksom. Blomjäveln kostar 150 kronor. Bäst att han nu får ligga. Glada hjärtans dag! Tack Simon, tack. Nej, jag fick inte ligga. Nej. Någonting jag lärt mig dock, det handlar om vart man ska ta människan på dejt. Och då tänkte jag liksom, ja men jag tar människan till en plats jag tycker om. För att om hon tycker om mig så kommer hon ju tycka om platsen jag tar henne till. Right? Men jag har nu insett efter 3 försök att alla gillar inte golf. Gillar du att spela golf? Ta då inte med henne på en 4 timmar lång 18-hålsrunda som börjar spöregna efter 10 minuter. Särskilt inte om hon är gräsallergiker. Och det värsta av allt är ju att det här är 100% sant. Men då är frågan, på första dejten, ska man då ta människan till ett public ställe eller hem till sig? Fördelen med public ställe, det är ju att det är ett public ställe. Och om människan verkar vara spritsprångande galen. Du är helt fantastisk. Och jag tycker verkligen vi borde... Om du är hemma i lägenheten, då är det lite svårare att liksom få ut människan ur lägenheten liksom. Vad fan gör du? Nej, jag tänkte bara liksom kasta ut dig på balkongen. Ursäkta? Nej! Det tänkte jag ju inte, nej. Nej. Men felet med public ställen är att de är just public. På första dejten med människan så ska du, oavsett vad, träffa på dina vänner. Och har väldigt svårt för att presentera vem den här människan är. Jo, gud, det var jag som räddade de sjölejonen. Ja.
Hampus, hej! Nej! Va? Va? Nej men hej! Kul att se dig! Ja, det här är... Hej! Ja, nej, det här är Carl. Carl, Carl, det här är... Fia. Ja, nej men det var ju du. Du pratade om Carl som fastnade med penisen i takfläkten. Det var du, va? Mm, nej, det är inte Carl. Det har jag inte alls berättat om. Det här är en annan Carl än den Carl jag berättade om. Ja, och hon är alltså min vi har inte träffats förut. Så vi träffades för 5 minuter sedan. Men nu så lär vi känna varandra. Eller vi har ju pratat innan såklart. Vi pratade ju på Tinder. Alltså inte Tinder, vi träffades ju inte på Tinder. För Tinder, där letar man ju bara knull. Inte för att jag bara letar knull. Jag letar inte, det här är ju inte undantag. Det här, inte för att jag brukar leta knull på Tinder. Och du är ett undantag, nej du är ju väldigt. Okej. Jag kommer nog fram till att det är nog bäst om jag dör ensam faktiskt.